Ja, grattis, grattis svenska tjejer. Och så har vi ett gäng tjejer här som har varit med och, vad heter det, firat våra fantastiska damer. Vad säger ni om det? Jag tycker det har varit jättebra i detta VM:et. Vi har verkligen presterat, tycker jag. När trodde du att det skulle kunna gå bra för Sverige då? Första matchen. Jag kände det redan innan. Jag kände, ja precis, på uppvärmningen att man såg dem. Jag kände i år är liksom året. Vi har fått många nya spelare som har mycket spring i benen och ja, även kvar några rutinerade. Vad är det som gör att lilla Sverige kan trots allt komma trea i världen? Det är ju väldigt unikt. Killarna har ju inte gjort någonting sedan 94 då, va? Jag tror att vi har ju ändå ganska hög klass på allsvenskan här. Och många bra spelare och lag som vill gå långt och som också gör det. Vad säger ni då? Vad tänkte du när Sverige, vad var mest spännande under den här turneringen med Sveriges matcher? Jag tyckte slutet på bronsmatchen var väldigt spännande där när hon räddade i sista minuterna. Vart ni besvikna sen att inte Sverige gick till final? Inte besvikna, det hade ju varit ännu roligare, men jag tycker det här är väldigt bra ändå. Ja, det var ju nära att det gick vägen mot Holland där. Vad anser ni om den matchen då? Jag tyckte den matchen var jättebra och de kämpade på verkligen in i det sista, men ja, det var väldigt synd att det inte gick hela vägen. Det var lite otur, tycker jag. Ja. Och hur har ni firat här idag med damerna då, på Götaplatsen i Göteborg? Kan ni berätta? Ja, vi har dansat mycket. Vi är svenska fans allihopa! Vi är svenska fans allihopa! Vi är svenska fans allihopa! Ja, jag tackar så jättemycket för intervjun. Stort grattis till alla svenska kvinnor som har kämpat så hårt i laget här nu. Ni bevisar att allt är möjligt. Ingenting är omöjligt. Stort tack. Tack. Peter Ahlborg.